Då säger vi good hello och välkomna till Filmsnack. Jag heter Kille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt ska vi prata om Unforgiven. Clint Eastwoods western klassiker från 92. Men innan vi börjar prata om Unforgiven så ska vi ju självklart säga att det finns på YouTube där ni kan gå in och lyssna och prenumerera och vara med i vårt YouTube-community. Yes. Och annars så finns vi ju självklart på Spotify, Instagram, Soundcloud, iTunes, Twitter. Filmsnack är ju över. Yes. Fejan och Instagram också. Ja, precis. Hej. Hej, hej. Mycket bra. Unforgiven, ladies and gents. Sägs vara den så här sista riktigt så här bra westernfilmen liksom som kom från Hollywood. Ja, det var ju den sista western som Clint Eastwood i alla fall spelade i. Så att det är ett lite farväl till det på ett sätt, tycker jag. Jag tycker det är coolt med den här filmen, för det är precis som att den liksom reflekterar lite Clint Eastwoods karriär på något sätt. Lite grann så här att han är nu lite äldre och sliten, ska återigen ge sig ut som den här gunslingern och så här. Så det tycker jag är skitcoolt, verkligen. Det är en väldigt bra bookend movie liksom. Alltså typ så här, om man har alla hans gamla westerns och sen slitar med denna, vilket är ett bra värdigt slut för honom som westernskådis liksom. Verkligen. Står för regi och allting. Precis. Här ju. Fantastiskt. Ja, vad ska man säga? Unforgiven. Ja, den här tycker jag är stört bra. Alltså. Ja. Den är ju... Det är en klassiker av en anledning. Ja. Jag tycker den är cool för att den är lite så här anti-western på många sätt. Jag tror vi sa det lite grann när vi pratade om Once Upon a Time in the West, så när vi gjorde en podd om den och så här. Men just att du tar kanske en genre som du är van vid att det är massa action i, och det ska vara så här, de skjuter hit och dit och de blir aldrig träffade, och det är hur lätt som helst att klara sig under svåra situationer, och de ska vara så tuffa och coola och så här, va. Så jag tycker den är riktigt cool, hur den ger en mer realistisk bild kanske på ett sätt i alla fall, hur det kunde vara under den här tiden, och att den är full med liksom väldigt, tycker jag, välskrivna karaktärer som har sina styrkor men också sina brister liksom, och det känns som alla har sin historia här på något sätt liksom, va? Så det känns väldigt rik på det sättet. Det är ju ingen som är så direkt a clear good guy and a clear bad guy. Precis. Det är gråzoner all over the place. Väldigt grått det här, va? Kanske bara ska dra handlingen lite fort för er som inte har sett Unforgiven. Den handlar ju basically om en liten stad, Big Whiskey. Big Whiskey. Precis. Sjukt bra namn på en stad. Det finns en Little Whiskey också. Two towns over. Ja, ja, precis. Men den är dubbelt så stor. Precis. It's ironically named. Ja, precis. Anyway, där är ju en bar med prostituerade som där är i den här tiden. Mm. Och en av dem blir misshandlad väldigt svårt av en cowboy. Ja. Och sen så går de här prostituerade ut med en bounty på de här två cowboysarna. Liksom helt enkelt att $1,000 för att de ska dö, för att de egentligen, det hände inte någonting med dem direkt, de fick lite så här cowboysarna fick liksom bara lite penalty. De var tvungna att ge bort hästar. Precis, och de tycker ju då att sheriffens egna bestraffning i detta läget är alldeles för svagt och mesigt liksom. Och sheriffen har vi då Gene Hackman ju, som spelar Little Bill här och så. Han fick Oscar för denna rollen. Välförtjänt. Det är så bra. Stört bra. Vilken pondus och vilken liksom, du köper hela hans historia och vad han har varit med om och så här. Också en väldigt så här tredimensionell karaktär, tycker jag. Riktigt, riktigt bra, verkligen. Många av hans scener är sjukt intensiva också. Alltså bara genom pure skådespeltalang liksom, bara man bara sitter som på nålar liksom. It's good stuff. Hur som helst, Clintan då, avdankad cowboy. Ja, han bor fattigt. Han har pig farmer är han. Han har sina grisar och han har sina två barn som han ska ta hand om också, för hans fru har dött och så här. Så att han har det inte så lätt ställt så där. Samtidigt så har han ju ett ganska hemskt förflutet och så, som vi får reda på mer och mer under filmen och
så att han har ju varit en riktig sån lönnmördare och dödat både kvinnor och barn och så här ju. Men att han då, när han träffade sin fru, fick hon in honom på en bättre bana i livet och så här, och slår sig ner och så här. Men så är det ju, ja, han har det illa ställt nu, han behöver pengar och så här. Så att visst blir det ju lockande när den här Bountyn kommer ut, och vi har här James Ullett som The Schofield Kid då, som också är en sån här prisjägare lite grann, som då söker upp Clintan för att han vill ha hjälp med att hitta de här cowboysen och så. Och han, The Kid då, är ju väldigt så här oerfaren, men han vill ju gärna vara jättetuff. Han vill ju vara som Clint Eastwood i hans gamla filmer, eller vad man säger så, va. Så att jag tycker det är coolt att ha många representanter liksom av kanske sån här typer av karaktärer som är vanliga westerns, men de vänder på det här lite grann, att de tuffa kaxa är kanske inte så tuffa kaxa egentligen, ja, ja. Så ju mer vi får reda på, ja. Så att de ger ju sig ut då, och på vägen så möter också Clint, han träffar ju sin kompis Morgan Freeman som spelar Ned Logan. De var kumpaner innan och så, och de teamar ju upp här igen för sista så här liksom, ja, vi behöver pengarna, vi hjälps åt här, och de är partners, som är kompisar och så, har varit med mycket tillsammans och så. Kul att Morgan Freeman var med. Jag visste inte att han skulle vara med i filmen, så det var en rolig överraskning. Precis, jag kan säga, både jag och Johan har ju sett den här filmen innan, men det var första gången Joel såg den, så du kan väl säga vad du tycker, Joel. Alltså det var ju ett mästerverk, det var det verkligen. Sen rent personligen så tror jag föredrar mina western spaghetti style. Lite spaghetti på. Lite spaghetti. Alltså så här, jag tyckte alltså för mig så det finns inga som toppar Once Upon a Time in the West och Good and the Bad Ugly för mig liksom. Även om det här var ett mästerverk, så har jag mer enjoyment av de filmerna, men jag tyckte den var en väldigt bra karaktärsdriven western. Och jag, det var väldigt mycket som jag tyckte om. Alltså skådespeleriet var fantastiskt. Fotot var helt fantastiskt. Ja, också. Riktigt snyggt foto. Och nu såg vi det på 4K idag. Och detta är en sån där du ska ha i din samling också. För en riktigt snygg restaurerad 4K. Det är så mycket som, jag tänker just med 4K och HDR och så här, för det är så mycket naturligt ljus i den här. Precis. Och det är så snyggt i vissa sekvenser, just när du får det här lite mörkret och så i det här på ett annat sätt. Och det märker man verkligen just på kvällsscenen. Att de så här, de filmar på natten. De ljuskällorna som finns är naturliga. Det är liksom inte en stor kran i himlen så. Nej, det svarta är svart liksom, och det ljuset ska vara det där man ser liksom. Inget gryn i och det svarta. Och den är ju alltså ganska liksom. Det är ju en överlag ganska mörk film. Alltså det är många scener som utspelar sig på natten och under storm och liksom så här, mörka så rum och så här. Precis, så det är inte en jätteljus film i den aspekten heller. Det som slår mig mest med den, som inte kanske jättemånga har tittat på lite så här omdömen och sånt på filmen, men ingen nämnde att den är faktiskt ganska rolig, den här filmen. Alltså, ja, det är den är lite sang-in-cheek liksom. Ja. Alltså mycket rolig dialog och liksom bara roliga situationer för vi. Så jag tyckte vi skrattade alltså så här flera gånger liksom. Jo, men det är kul, för det är ju humor i dialogen så, men sen är det också många absurda situationer liksom, sådana som kanske i en annan westernfilm hade varit lite coola shootouts. Här är det lite flummigt och grejer. Och jag menar, när folk blir skjutna, det kan vara rejält att de dör på fläcken så, men sen så tar det lite tid ibland och så här, va? Så det är också har med realism och så att göra. De ser lite flummigt ut, de springer runt med sina pistoler och så här, vilket förmodligen gjorde ganska mycket i verkligheten när det var shootouts och så på den tiden. Så att, nej, men så jag gillar verkligen det. Jag gillar verkligen det. Så att, men vad man då gick man in för den här filmen och ville ha det mer traditionella western, så kanske man hade det lite svårare för den om man inte var beredd på att det mer är en karaktärsdriven film, mer fokus på dramat och karaktärerna, va. Men alltså, ja, vi måste ju nämna Richard Harris också, som spelar English Bob, eller The Duck of Death. Precis. Alltså så jävla cool karaktär, och Richard Harris är så jävla bra alltså. Yes. My God. Ja, det är vilken skådespelare han var alltså, han, nej, för vi har ju sett han i lite mysroll och sådär, Dumbledore, Harry Potter såklart lite så här, men här är han en riktig jäkel. Alltså också sån, det handlar ju mycket om att alltså folk låtsas att de är någonting som de inte är. Det är mycket lite så temat på något sätt, va? Så att det är bara så coolt. Han är så högfärdig och kaxig och så här liksom. Sen är det inte så mycket med honom egentligen. Jag verkligen gillade det, just hur de
visade båda sidorna av karaktärsbeskrivningar där, att, att Richard Harris karaktär Lynch Bob har ett väldigt så här rykte, och att det är väldigt, han är väldigt feared och liksom så här, och så visade det sig bara att det är bara luft liksom. Han är inte så mycket. Och sen visar de då helt tvärtom på Clint Eastwood, som inte kanske många känner till så, men där får vi reda på en historia där det då är sant, fast ännu värre liksom. Så jag gillade hur de liksom visade både de karaktärerna som en spegel mot varandra, att liksom en var bara smoke and mirrors men verkade väldigt tuff, och en är liksom tyst och tillbakamagen men är verkligen liksom det här tuffa, fast han har gått ifrån det liksom. Ja, det är coolt. Det är coolt. Vi har ju också en Beauchamp, han karaktären av Saul Rubinek som spelar honom. Han är ju författare och följer ju först English Bob, för han ska liksom påskriva en bok, den här action, den här försköningen av verkligheten på något sätt, va? Som många kanske ser traditionellt i western förr och så också, va? Så att det är bara så coolt hur den näslas upp, och han också själv, jag känner att han förskönar ju mycket av historien i böckerna han skriver, men samtidigt liksom har han inte riktigt förstått det och sådär. Liksom. Men så börjar han ju knyta an lite till Gene Hackmans karaktär och så senare, och få mer en verklig syn på saker och så. Så det handlar också om att bryta ner den här, alltså, ja, illusionen kring myter och så här, romantisering av händelser och så. Alltså, det är vilken coolt scen i fängelset där med dem, alltså, när han liksom såhär tar pistolen ut med liksom, och så gärna tänds, alltså, skådespeleriet on point. Och det är liksom så att han försöker bejta dem in till att förmörda dem basically. Precis. Och det är det som jag tycker Gene Hackman gör så bra, för att han går en fin balansgång mellan att vara liksom så full on bad guy men ändå inte. Nej. För att alltså, om man bara liksom tänker från hans synvinkel, så det, de är ju kriminella, det de gör, de har mördat någon, så han är ju chef och det är hans jobb att ta ner dem liksom. Men eftersom vi har lärt känna dem så blir han ju the antagonist. Men han går en fin linje där. Han märker att han gillar oss, alltså, ge ut rough people up, precis, liksom, och så här, han har ju sin lag med liksom att inga dåliga människor här i Big Whisky. Precis, liksom. Precis. Men han liksom, ja, han går till extremen. Han går till extremen för att behålla det, precis. Och liksom, han mördar ju faktiskt Ned liksom. Ja. Precis, det går för långt. Precis, det går för långt, ja. Och sen så, samtidigt så bygger han sitt hus som läcker och grejer. Liksom så här, det är, ja, men det är bara så en cool karaktärsdetalj. För att han är så bad, alltså, skulle aldrig våga sig emot honom om du hade träffat han i verkligheten, den karaktären. Men så kan du inte bygga sitt hus. Det är en jätterolig pris. Sådär, liksom. Så här, tredimensionella karaktärer. Jag gillar det, jag gillar det. Ja, nej, men som sagt, förhållandet mellan Morgan Freeman och Clint Eastwood, deras karaktärer är väldigt bra. Man känner verkligen historien bara som de har liksom, och hur plågad Clint Eastwoods karaktär är liksom, att han ser folk han har dödat liksom, helt så här förfallna och liksom. Ja, för vi är också vana som publik, som sagt, det går lite utanför filmen, just att bli en reflektion av Clint Eastwood själv, men vi är så vana vid att se sådana här coolingen som skjuter ju folk i westernfilmer och så här, men just det här, när han sitter helt såhär nedslagen och liksom berättar om någon han sköt och genom munnen och tänderna har kommit ut genom nacken och jag bara, fy helvete, alltså så här, va, alltså man får som sagt mer, alltså det är en sån icke-glamorös bild av det här cowboylivet som så många tror, oh, det är så häftigt så här, cowboys och så här, och då hemskt det är att ta liv och så här, att den ifrågasätter mycket av det där, det tycker jag är coolt. Ja, för det är ju precis det som händer med The Schofield Kid liksom, att han är ju det här, ja, och jag har dödat 5 stycken och jag är så här, precis. Och sen när han väl tar ett liv så blir han ju så uppskakad av det att han aldrig vill göra det igen. Precis. Liksom. Och det är ju också väldigt emot karaktär i en western. Liksom. Precis. Att han bara lägger ner sin pistol och bara aldrig igen. Liksom. Mm. Det är väldigt... det är coolt. Det är, bra, det är jävligt bra berättat. Alltså. Mm. En av mina favoritscener var efter han hade blivit slagen. Och han har en scen med hon, Ann Thompson, som spelar Delilah. Hon som blir knivskuren. När de pratar lite i, där. En... tyckte jag var en fantastiskt bra scen. Just bara när han pratar om sin fru och hur och liksom ugliness och liksom scars. Precis, jag borde ha R på insidan. Precis, så här, det var så
It was a great scene. Det var riktigt bra scen. Nej, och sen bara älskar jag då ju när de har ju dödat ned hans kompis där på slutet liksom, och de står där vid trädet, Clinton och The Kid där, och jag bara gillar hur Clinton förklarar liksom att det är jäkla saker att döda någon liksom, för man tar bort allt vad den personen har, vad den kanske kommer ha i livet och så. Och så väldigt bra dialog i den här filmen, välskriven på alla sätt och så. Men sen då när hon kommer då, hon ska få sina pengar då, när tjejen kommer från och ger dem det, och liksom att han, när Fredde pappar ner, då går det för långt igen va? Då börjar han ta whisky där igen och då börjar han dricka, då kommer den här gamla money fram, William money fram liksom. Jag gillade också att filmen inte direkt gjorde en big deal av det. För att det har ändå gått hela filmen med att han inte dricker, att han säger nej till det många gånger. Men att det bara när han får reda på att Ned är död, så bara direkt så bara tar han flaskan och dricker. Och filmen liksom gör inte någon stor grej av det, utan det är bara så här. Och det gillade jag verkligen liksom, att alltså det landade mer då liksom. Det är en av de snyggaste, skakade honom liksom. Ja, men jag håller med dig, för det är en av de snyggaste shotsen där. För du vet inte om den där musiken. Det hade kunnat vara så liksom, att, nu gör vi en grej av det liksom. Precis, du har bara tjejen berättat vad som har hänt, och sen hör bara vinden i bakgrunden. Och du har det här lite långsamma och Clint bara dricker så här liksom. Ja, det är snyggt, det är riktigt, riktigt snyggt. Ja, sen kommer det tillbaka, alltså, tänkte på scenen i fängelset med Gene Hackman då, när han liksom förklarar hur, alltså det handlar ju inte om att dra snabbt för att och kunna träffa folk, utan de som verkligen tar det lugnt och siktar dig, de som kommer döda dig liksom. Och det är det som händer i slutet, alla bara drar jättefort i baren, de bara skjuter, missar, Clintan bara typ... lugnt bara tar upp och bara skjuter fucking allihopa. Det är så jävla gött alltså. Yes. Ja, det är så gud. Ja, hela systematiskt han gör det där och skjuter han som äger stället först och så här helt iskallt så här, bara, ni får flytta lite på er lite så här stället. Ja, nej, det var helt klart. Jag säger, 'cause if you're gonna decorate your place with my friend, it's not gonna have it. He should have armed himself. Ja, hela det. Det är sjukt coolt. Tror du det skulle sluta så här? Jag trodde han skulle dö. Ja. Det trodde jag faktiskt. Ja. Jag var beredd på att han skulle bli skjuten där i baren hur många gånger som helst. Ja. När han satte sig och började dricka igen, så tänkte jag att he's gonna get shot. Gene Hackman vaknar till liv. Jag trodde faktiskt att han, författaren, Beauchamp, skulle skjuta honom. Jag vet inte varför, men jag bara fick den känslan att han, för jag tyckte att man hade fått chansen genom typ filmen och skjuta folk och aldrig tog den, så tänkte jag att han kommer liksom inte tro att det kommer komma därifrån, så jag tänkte att det kanske kommer från honom, men jag är glad att han överlevde och he was very badass. Gamla Clinton tillbaka lite. Ja, precis. Det är kul som du säger med han Beauchamp, han författaren, för det är precis som att han hittade ännu en bättre person han vill skriva om. Ja. Liksom, här har du verkligen det. Man började fråga, varför du sköt först? Alla smarta skjuter ju liksom den som är bästa skjuten först och så här, och Clint Eastwood har inte tänkt två sekunder om det, bara nej, nu bara tur liksom. Så jag tror mycket bara i kaos och tur och så här också. Va? Det är coolt. Älskar Gene Hackmans sista ord liksom, I don't deserve to die like this. I was building a house. Det var så jävla bra. Clint Eastwood bara, deserve it, got nothing to do with this. Yes. So I see you in hell, Will. I'm bara, yeah. Det är coolt. Clinton, det är ingen som är så badass som Clinton. Alltså, det är ingen som kan leverera sådana repliker på det sättet. Det är riktigt och 100% bra. Allvarligt också. Ja, ja. Alltså, det är liksom, det blir inte cheesy eller någonting sånt, utan det är bara, Musiken är jävligt bra också. Speciellt det här ledteamet tycker jag. Ledteamet är bra, men det är typ det teamet som jag registrerade mycket. Sen tyckte jag, alltså den var ganska sparsam musik. Det har också lite så här med realism, jag kan känna att det inte är så mycket musik. Vi har han, Lenny Nyhaus, som har skrivit musiken, men just det här själva på gitarren och så som kommer som ett tema, det är ju Clint Eastwood själv som har skrivit det. Och det är lite återkommande för Clintans filmer framåt också. Oftast skriver han lite egen musik och så, oftast lite gitarr och så, och det är han själv som gör det också. Ja, den vann ju bästa film också. Och regissör, precis. Och, som sagt, Gene Hackman och klippning också. Precis. Så att den ligger ju väldigt högt på IMDb:s. Som sagt, det är ju definitivt värd sin plats liksom, men det är ju en annorlunda western liksom. Det är det. Och är man inte beredd på det, så kanske man faktiskt blir lite besviken. Man måste gå in med rätta liksom så här
Ja, förväntningar, helt enkelt. Mm. Nej, men så här, jag tycker det är coolt att så många har brister på det sättet. Så som Morgan Freeman som hela tiden pratar om hur duktig han är som lönnmördare med sitt gevär, Springfield Rifle han har och så. Men sen när han ska skjuta någon på slutet, han fixar inte det heller. Nej. Liksom, han har också fått nog på något sätt. Han liksom över det här, liksom, han, bara, han kan inte göra det längre. Det är liksom precis som att de gamla vill bevisa för sig själva att de fortfarande är badass fast de inte är det. Mm. Och de unga vill vara badass som de gamla fast de klarar inte av det liksom. Mm. Så det är en väldigt bra sån För det här är väl ändå lite slutet på alltså vilda västern. Det är ju, alltså, det har ju slutet kommit på 1800-talet men bara med när alltså perioden i filmen och att de här precis som de, alltså de här karaktärerna som Clinton, de finns liksom inte längre. Nej, utan det här är historier som The Scofield Kid har hört liksom och ja. Ja. Liksom idolizes these people. Ja. Och, ja. Men vi kan dra det ännu större, precis som du säger. Alltså, vi kan dra det ännu större, för att jag menar oftast är det ju så som många tänker också vilda västern, hur vi uppfattar liksom historien till exempel. Men det var ju ändå, alltså hur mycket hemskt som hände, men jag menar just det här med skjutningar, om man säger så, cowboys och så, och saloner och så här, det var ju inte alls mycket sånt som hände överhuvudtaget. Det är ju mycket värre i USA idag, om man säger så. men alltså, att jag menar, det också, har också med att bryta ner det där illusionen lite grann på något sätt, tycker jag. Det var kul att se Francis Fisher i en roll också. För vi såg ju ändå ett avsnitt av Expanse. Bara, oh, det var, vad har man sett? Och jag sa precis det, typ fotot Titanic och detta, jag typ inte sett här i någonting. Så bara typ, du kom upp här. Jo, hon är jättebra som Strawberry Alice där. Jag gillar, de har bra dialog också. Så det är kanske en grej som jag hade velat önska att man fick lite mer av, var just de kvinnliga karaktärerna, att man att de kanske hade fått lite mer rum i filmen, hade jag önskat faktiskt. Ja, nej men absolut. Och det får ju inget, alltså okej, han Clinton hämnas ju på slutet, men och det är allt liksom resolved for the storyn i princip. Så jag menar egentligen får ju de prostituerade, jag menar de får sin hämnd och så vidare och så här, men det är liksom inte glamoröst slut heller på något sätt egentligen, liksom massa människor döda där och Clinton bara rider iväg avspackad och så liksom. Nej, men han tar inte ens ned med sig, han bara liksom begrav ned och den liksom alla ska vara tillbaka och faktiskt mörva det liksom. Renoverar hus och såhär. Bara rider iväg. Men det är lite såhär, storyn är ju lite uppbyggt så. Det var det jag gillade med, alltså egentligen är det en sjukt basic story. Det är väldigt såhär. Och just hur det är med att det här meddelandet går ut överallt. Att de här, att det kommer då bounty hunters från olika, och han som Richard Harris är ju en av dem. Ja. Så jag gillar det att karaktär kommer liksom in och så gör de och sen försvinner de. Och sen ser vi inte dem igen liksom. Som, och det är ju lite som att Clinton gjorde sitt jobb och sen gick han väl tillbaka till sin familj antar jag. Så det var inte mer än så. Så att, det jag gillar med filmen, att som du sa, det är en enkel plott, men den visar komplexiteten av en enkel plott liksom, att det är vad som krävs för att utföra någonting enkelt som att bara skjuta två män i vilda västern liksom. Precis, precis. Och det hänger ihop med, som sagt, att realismen är inne på ett annat sätt också, att vi har komplexa karaktärer här och så som gör det bra, som Richard Harris, han i English Bob och så, kanske det är kanske karaktärer du aldrig haft med överhuvudtaget, bara klipp bort, alltså men i en annan film va? Och man inte hade fått den nyanserade bilden där heller liksom, va? Så att det var verkligen kul, för jag tyckte han såg ut typ exakt som första doktorn i Doctor Who. Han var jättelig. Jag tänkte han är såhär gunsling doktor. Jag tyckte de var jättelika. Just hur hans hår, det vita, det så här. Jag tyckte det var jättelik. Det var såhär Doctor Who. Matt Smith hade väl någon western inspirerad. Han har varit en del. Man hade velat se honom i action lite. Just eftersom han hade så stort rykte och sånt. Ja, men precis, det är bara rykte, det är det som är grejen. Och jag tycker det är lite coolt för att han är så högfärdig då, Richard Harris och så här. Men sen då när han åker ut från finkan då, ska tas tillbaka till stationen, då ändras hela hans manér på något sätt. Och sättet han pratar på, han pratar mycket grövre och mycket så är allt det där är fake också liksom. Bara, det är en komplex film, det är det. Och det är en sån film som faktiskt växer på en ju flera gånger man ser den. Det kan jag tänka mig. Det håller jag faktiskt med om. Som sagt, jag kommer ihåg ändå
när jag såg den sist. Och även om jag som sagt också tyckte den var väldigt bra då, så mm. var jag ändå hyfsat kanske sval. Ja. Den så. Men den här gången verkligen, jag uppskattade den väldigt mycket den här gången nu också faktiskt. Så det var... Ja, för som sagt, det är mycket nyanser, det är mycket detaljer i det här. Ja. Men alltså den scenen där de dödar han första cowboyen. Ja. Sjukt ball alltså. Det var det, det är också hur de kan göra så scen där de dödar honom. Ändå humoristisk. Och ändå så att de är good guys. Bara, jag vill ha vatten, jag vill ha vatten. Och så det är katten som klittar på. Men fan, ge han vatten liksom. Ja. Ja. Okej, men då får du inte skjuta. Fan, ta om du skjuter liksom. Ja. Jag bara tyckte det var så sjukt kul att han snubben som kommer på att det är han från Scary Movie. Alltså jag tycker det är jävla roligt. Men jag tycker inte sett han i någonting jävla testa. Jag tycker bara såhär, Scary Movie guy, what are you doing here? Tanke på det. Här with the mini dick. Ja, det är kul. Nej, men så säger du, det är en cool scen för att det är också komplext, för du kan skratta lite åt det så, men just att det tog tid för han att dö, alltså de skjuter honom så och Clinton är ändå den som får göra det till sist liksom. Och också, men herregud, Weston blir skjutna hit och dit, de bara, det är såhär trillade döda, hur enkelt som är det, men förmodligen så dör inte människor så fort, va? Utan han bara kravlar där, bara, ja nej, vi har nu dödat honom, jag träffar han i magen och så bara dör han långsamt liksom, jag bara, ja, rätt hemskt det här och så. Och det är ju liksom lite så här, pistoler på den tiden var inte superbra. Nej, alltså, de var absolut liksom, inte träffsäkra på det sättet. Och jag gillade det också, för det var också lite så när de jagade dem där och de var ändå hyfsat nära och de sköt mycket så, men de missade. Och det är ganska trovärdigt att det är liksom så här, för att de hade inte jättebra pricksäkert och de kunde, räckvidden var inte superlång heller. Nej, liksom, så att, det är mycket som kommer från Leones filmer i kulturen, hur stora de blir, lite vad folk tror om pistolerna. Så, så att, det vänder vi också på här lite grann. Så, coolt. Ja, men overall... very good movie. Men sen är jag som du också, Joel, för att jag är också svag på spaghetti western. Och mina två favoriter, första är fortfarande Good, The Bad and Ugly, andra plats Once Upon a Time in the West. För jag älskar Leones romantiska version av western med Morricones musik och så här. Och jag tycker det är kul, för i sluttexten på den här filmen sist så är den dedikerad till Sergio Leone och Don Siegel som gjorde Dirty Harry-filmerna bland annat. Och så var båda två mentorer för Clint Eastwood. Det var en snygg touch så fin på slutet. Nej, men alltså som sagt, sen är det ju varför man tittar på film. Det är ju underhållningsvärde, är ju vad man själv får ut av det. Som sagt, är man sugen på en lite långsammare karaktärsdriven western, eller bara film överlag, så är ju detta bra. Men jag håller med också att man blir bara underhållen på ett helt annat sätt av spaghetti western. Och det, så det är ju lite vad man är ute efter. Och sen till den här filmen styrka, jag menar, det är inte så många filmer idag som är på det här sättet, tycker jag, med så här, liksom, där man verkligen har skrivit komplexa karaktärer och man vänder på saker upp och ner lite så här inom filmmediet. Så att det är också lite försvunnet på något sätt, där innovationen och våga ta lite risker så här och göra något annorlunda. Jag tycker det är jävligt synd att western överlag är en alltså sån genre som inte gör speciellt länge. Alltså jag hade gärna velat ha mer westerns. Ja, och en som vi såg nu senaste, som är ju lite mix av lite andra genre också, men vi gjorde en podd på Bon Tomahawk också, som var löjligt bra verkligen. Alltså. Så det är en cool genre som du kan experimentera. Verkligen. Alltså det är ju synd att det inte händer oftare egentligen. Nej, det kommer ju bara typ så här ut kanske en western per år typ, eller något sådär. Och ibland typ färre. Där finns ju ändå en del, alltså som 610 to Yuma, som är Hateful Eight. Sen är det ju Cowboys and Aliens. Jag har sett den. Jag tänkte så här, en som vi inte har poddat om, men en som man kan kalla kanske en modern western, är ju den Hell or High Water, som var jävligt bra faktiskt. Som, det finns, där finns filmer att hämta där ute, men inte alls lika många som Nej, och som sagt, ett av de största grejerna med den här filmen, förutom allt annat positivt, vi har ändå Clintan här, the one and only. Alltså, jag vet inte, när jag sen kommer ridande på häst och han har hatten på, och så, jag blir igen
genuint rörd. Ja. Alltså jag kan inte hjälpa det, för man växte upp med alla de här westerns och grejer och så. Och det är bara en sån cool, som vi säger, det är ett litet avslut för honom just i den typen av roll och så. Och så att Sven Unan och berättar om hans förflutna, så jag bara tänker på de här gamla westernfilmerna. Alltså, det var en cool grej, cool grej. Jag tror till och med stövlarna han har i denna förma är från den här Rawhide som han gjorde först liksom, när han började. Jag tror det är samma han har till och med så här liksom, så att det är nice. Det är något speciellt med det. Det är det bara. Nej, jag håller bara med. Det är lite bra. Det är också gents. Har vi något mer att tillägga om Forgiven? Tror inte det. Nej. Då säger vi, ni har lyssnat på Filmsnack. Jag heter Kille. Jag heter Joel. Jag heter Johan. Vi hörs en annan gång. Tja.